God morgon! Idag så tänkte jag att ni ska följa med en dag på mitt jobb. Som de flesta kanske vet så har jag börjat jobba som skolfotograf. Ja, jag är väldigt intresserad av att fota och filma och media och allt sånt. Så att det här jobbet passar mig alldeles perfekt. Jag tycker det är jätteroligt. Jag har jobbat några veckor nu och jag trivs verkligen jättebra. Men idag tänkte jag ta med er så får ni följa med mig en dag på det här jobbet. Och ni ser nu att det är helt mörkt i bilen. Och det är för att klockan är 4:20 på morgonen. Så jag ställer larmet på 3:30, så för en timme sen kliver jag upp. Det är därför att jag bor ju i Umeå och jag jobbar ju mestadels där. Men idag är det måndag och då ska jag jobba i Skellefteå. Och det är ju 2 timmar från Umeå, så att ja, fotograferingen börjar 8:30 och jag ska vara där 6:30. Så jag måste ju åka nu för att jag ska hinna dit i tid. Och det är väldigt tidigt, men ja. Men det är ju inte varje dag det är så här, men både idag och imorgon ska jag till Skellefteå, så det blir 2 väldigt, väldigt tidiga morgnar. Så att, och då ska jag fota förskoleklass till 6:an, så det blir jättekul. Jag tycker det är roligast att fota den åldern, för att jag vet, barn är väldigt snälla i den åldern och väldigt gulliga och lugna och fina. Så att, men ja, nu måste jag sluta surra, nu måste jag åka till Skellefteå. Så tänker jag att vi hörs någonting efter vägen eller ses vi där. Ja, jag har med mig en Nocco här. Så jag blir lite pigg kanske, men ja, nu måste jag åka, men ja. Nu är jag framme i Skellefteå, 2 timmar senare. Klockan är 6:20 och jag ska möta upp en person från skolan 6:30 som ska släppa in mig. Så jag är faktiskt väldigt bra i tid, så det är skönt. Men nu så ska jag gå in och bära in alla grejer. Bilen är full med grejer, så jag ska bära in allt till skolan. Och sen ska jag sätta upp allting. Jag har 2 timmar på mig, så det är väldigt skönt. Så jag kan verkligen ta det lugn och ro. Ja, men nu så drar jag in så ses vi där inne. Så där, jag har burit in alla grejer. Och ni ser ju, det är ju en hel del. Och jag ska fota i något café här. Så här ska jag fota. Det blir nog bra. Ja, jag tänker att jag ska ställa upp gruppfonden eller gruppbakgrunden här. Så det blir nog bra. Så jag tänker att det är bara för mig att sätta igång. Jag har ungefär 2 timmar på mig. Så det borde jag klara mig på. Vi får ju se, jag är inte bra på det här. För att i Umeå så har de inga gruppbilder. Så jag har bara satt upp den här gruppgrejen en gång. Men ni får i alla fall se när jag ska försöka sätta upp det här. Give me a reason, baby, something that I can understand. Lit up the sky tonight and set the world alight. Fill up this desperate show. Oh, with your warming glow, I'm at my autumn low. Oh, won't you take me home tonight? Så där, nu har jag satt upp allt och jag tycker det ser ganska bra ut. Det är några veck här som jag måste fixa, men annars ser det faktiskt bra ut. Jag tror att det här duger ju absolut. Man måste ju ha liksom bakgrunden helt spänd, annars blir det inget fint på bilden. Och nu är det typ helt spänt. Yes, jag har typ lyckats. Nu har det gått alltså 40 minuter, det är ganska länge. Men jag hade ju 2 timmar på mig. Men nu så ska jag upp med blixtarna och allt sånt. Och jag svettas så mycket. Men jag är nöjd att jag fick till det här, så det kommer inte se skit ut. Så det känns bra i alla fall. Som ni ser nu så är typ allt på plats för gruppbilderna. Sen ska jag ha några porträttgrejer också. Men nu får jag panik för att det finns ingen ström i uttagen. Åh, jag vet inte vad jag ska göra. Liksom, jag måste typ ringa någon och fråga, för jag kan ju inte ta bilder om det inte finns någon ström. Åh, jag får stress. Alltså, jag får panik. Jag är så dålig på det här. Nej, men jag har min röst där borta. Och grejen är att när jag jobbar i Umeå så tar man inga gruppbilder. För att de har bestämt att på grund av corona eller GDPR eller någonting så ska de inte ta några gruppbilder. Så jag har i stort sett aldrig gjort det. Jag gjorde det på utbildningen jag var på. Men jag har gjort det en gång innan och det gick lika dåligt som nu. Nu var det 40 pers som skulle in på samma bild. Jag har ju bara mina pallar med mig. Man brukar ju ha så här långa bänkar. Men nej, det fanns inget sånt. Så jag har liksom ställt upp alla på pallar och man får inte plats så många på pallar. Och jag har inte tagit en paus för nu och klockan är 11:30.
Men nu får jag äntligen sätta mig ner. Och den himla bakgrunden har varit väckig och sned för att jag inte hunnit fixa det. Och jag inte kunnat fixa det. Jag hade 2 timmar på mig. Och jag hann inte. Mm. Men nu så ser bakgrunden bättre ut. Ni ser, nu ser den ganska bra ut. Den är lite skum här, men alltså jag kan inte fixa det. Jag har försökt och försökt, men det går inte. Men alltså det är ganska, det är roligt, men det är svårt. Det är bara det. Jag tror det kommer gå bättre. Nu är det inte lika stora klasser. Nu är de typ 30 stycken istället för 40. Och nu ska jag ta lunch. Men åh, jag vet inte vart jag ska värma maten. Och sen tog jag inte med mig bestick heller. Så man måste säga, alltså det är ett jätteroligt jobb, men just idag har det varit lite svårt bara. Det är bara så jag menar. Nu när jag har lite tid på lunchen tänkte jag visa hur det ser ut här. Så här har vi bakgrunden. Och sen så har jag kameran här och datorn där. Och sen trycker man ju på en klass här. Man trycker på den. Och sen så tar man bilden här. Vi tar bara en bild. Och sen kommer bilden i datorn. Så att så enkelt är det. Om 10 minuter så kommer nästa klass. Då ska jag fota treorna. Så ja, jag får se hur det går. God morgon. Jag hann typ inte uppdatera någonting igår för det blev så stressigt. Och sen var jag tvungen att skynda mig hem för att det inte skulle bli så sent sådär. Men jag ska försöka uppdatera det bättre idag. Jag ska vara på samma ställe idag så jag ska ju nu åka till Skellefteå igen. Klockan är 5:30. Så att det är fortfarande tidigt. Men det är inte lika tidigt som igår. Ni ser ju, solen har ju till och med börjat gått upp så att det är helt sjukt. Jag kan ju vara där mycket senare idag. För att jag behöver inte sätta upp allting för allting står kvar sedan igår. Så det är ju väldigt skönt. Jag fick ju liksom lämna allting där. Och idag ska jag fota, tror jag, 5 år och 6 år och förskoleklass. Och sen så ska jag även ta lite så här aktivitetsbilder. Ta lite bilder på typ när barnen leker på skolgården och sådär och fota skolan. Så det blir kul. Och idag är man med bestick och förhoppningsvis kan jag värma min lunch. Förhoppningsvis har jag tid att värma lunchen, men det tror jag. För igår åt jag ingen lunch för jag tänkte inte äta potatisbullar med händerna. Alltså, nej. Men, nu ska jag åka så jag hinner dit i tid. Jag tänker att jag ska vara där senast 8. Och klockan är 5:30 nu och jag borde ju vara där typ 7:30. För det tar bara 2 timmar. Men de håller på att bygga om så att jag vet inte riktigt hur lång tid det tar. Så jag tänker att det är bäst att jag åker lite tidigt än för sent. Nu är klockan 8 och jag är precis framme. Så jag ska gå in till skolan nu tänkte jag. Jag kom hit för en stund sen. Och nu har jag fotat 2 klasser och det är faktiskt jättebra. De är väldigt lugna och snälla och det känner jag inte behövde. För att igår känns de väldigt stökiga. De var inte så många heller då så det var väldigt skönt. Och nu ska jag gå ut och fota aktivitetsbilder så det blir roligt. Men det är typ inga barn ute och leker. Att, ja, de kanske har lektion eller någonting. Så jag tänker att jag väntar tills jag ser att det är några som är ute och då går jag dit och fotar lite. Ja, världens nyaste vinkel, men jag har i alla fall värmt min lunch nu. Jag var ute och skulle fotografera, men det var typ 2 barn där ute, så att jag fotade en bild. Och jag måste ta 24 stycken liksom bra bilder innan dagen slut, men jag tänker att om 20 minuter ska jag testa igen. Jag ska äta lunch nu, sen har jag ju 2 timmar på mig. För att nu har jag rast och då äter jag lunch på rasten. Så jag har mycket tid att ta bilder sen. Och sen är det bara 2 klasser kvar. Sen slutar jag. Det känns skönt. Men det har varit kul. Och min lunch, det blir lax och pasta med någon sås. Riktigt gott. Men jag ska äta det här så får vi se när vi syns. Nu är klockan 1 och nu har jag bara 1 klass kvar. Jag var ute och fotade de här miljöbilderna och skolbilderna förut. Och ja, nu så är det bara 1 klass kvar, sen ska jag åka hem. Men det som är lite jobbigt är att klockan är 1 och nästa klass kommer inte förrän om en timme. Så jag hade hellre bara fotat nästa klass och sen ja, åkt hem. Och nu måste jag packa ihop allt också. För igår när jag skulle åka så behövde jag bara liksom lämna allt och dra. Nu måste jag liksom packa ihop. Ja, fast det är inte så jobbigt så det går bra. Och jag tycker det går så mycket bättre idag. Alltså så här, bilderna blir mycket bättre. Jag är mycket mer liksom, jag börjar kunna med gruppfoto nu. Så det känns skönt. Men ja. Och nu har jag precis fotat förskoleklassen och det var kul. Barnen i åldern är så gulliga och små och söta. Och de var väldigt duktiga. De var liksom inte flamsiga något när vi skulle ta gruppbilden. För de här satt där och låg. De gjorde inga liksom tecken eller grimaser eller något så skämt. Och jag sitter här och dricker ännu en Nocco för att hålla mig typ vid liv. Nej men, jag har sovit så lite för att jag har varit så tidiga morgnar. Så att, ja. Sen får jag få sova ut. Jag kan ju sova hela dagen imorgon om jag vill. Så det känns väldigt skönt. Ja, men nu så ska väl jag bara vila och ta det lugnt. Och vänta in 5:00. Och sen ska jag packa ihop allt och åka hem. Så där, klockan är 2:30 och jag är färdig för idag. Åh, vad skönt det känns. Ja. Nu så måste jag ju packa ihop allt det här bara. Men åh, vad skönt det ska bli att gå och lägga sig sen. Jag längtar ju bara att få lägga sig i sängen och sova typ
10 timmar, minst kanske 12. Ja, jag kan sova hur länge jag vill i alla fall. Men nu så ska jag riva det här och det där. Men det brukar inte ta jättelång tid, det kanske tar typ 20 minuter, en kvart att riva allt och packa ihop allt i väskorna. Men ja, så jag tänker att jag sätter igång så jag får åka hem någon gång. Varför har inte sett det här förut i vloggen? Det var så fint ljus och alltså värsta bakgrunden och grejer. Old was this drafted soldier before we slept out on the street. We all got a number, baby, we can never tell when time is up. I wish I could have been a better friend to you, but what could I do? Lit up the sky tonight, let's set the world alight. Fill up this desperate show, oh, with your warming glow. I'm at my autumn low, oh, won't you take me home tonight? Break me or let me win, don't care, just let me in. Oh, this just tears me up, won't you just fill my cup? I'm at my autumn low, baby, just take me home tonight. Sådär. Allt är ihopplockat och jag har lagt allting där och nu ska jag bara lasta in allting i bilen, sen ska jag åka hem. Men vi syns när jag sitter i bilen. Så där, bilen är packad och klar. Ni ser ju, den är fylld med grejer. Men ja, det känns skönt att jag är färdig och ja, det har varit kul de här dagarna i Skellefteå. Jag tycker det är ett väldigt roligt jobb. Jag tycker med gruppfoton tycker jag var lite svårt, så jag blir lite stressad att det ska bli fel liksom. Att jag liksom inte har lärt mig riktigt än. Men nu känns det bättre när jag börjar komma in i det. Så att ja. Men jag hoppas att jag tyckte den här vloggen var bra. Alltså så att det var lite svårt att uppdatera. För att jag var så stressad. För det var så mycket att göra. Och jag bara så här. Och jag kan inte prioritera att ta upp vloggkameran. När liksom eleverna kommer om 5 minuter. Men ja. Det var allt för mig. Och ja. Vi ses vid nästa video. Hejdå!